parlant de la chapelle. False up there. Till stil och allting och sånt. 11 år.
5. Jag har Alpebergsgatan här. Ja. Sen så styr han korglampor eller något. Så starkt, ja. Där sitter sensorn. Aha, en dålig sensor. Ja. Ekmans hiss är det här. Och inte Kone. Men det är mer Kone-delen. 10 år nu. Ja, just det, jag får inte stå där nu. Jo, men här är lugnt. Bara skydd för dörren. Ja. Jag kommer ändå inte peta här, för då stannar han. Det är ju design. Vi stannar om jag gör så här då. For impact. Åh, fan, det är häftigt ju. Vittor och turrar har satt hit. Säkert bytt ut originalerna. Ekmans hiss. För 5 personer. Nice.
Fan, det är ju inbromsning.